Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi spela Piggy. Då ska vi se här. Nu håller han på att rösta på cirkus, vill jag rösta på. Rösta på. Nej, det blir den första. Bot. Ni kanske inte ser så här, men det kommer ni göra nästa omrunda. Säkert. Kommer ni se. Ja, men nu ser man. Så, nu ser man. Okej, det kör jag. Bot är ju så rolig. Men player är också ganska rolig. Player är väldigt rolig också. Okej. Vi är här. Vi åkte med en polisbil, verkar det som. Oh, nej. Om ni har spelat Pyggen en gång. Skriv det i kommentarsfältet om ni har spelat Pyggen någon gång. Jag har i alla fall gjort det ganska många gånger. Jag trycker. Öppna då. Så. En grön nyckel. Den vill jag ha, tack. Oh, Piggy har vaknat. Piggy har vaknat. Piggy har officiellt vaknat. Det är inte bra. Jag duckar och in här. Oh, här är grön nyckeln. Öppnar. Här ligger hammaren. Den ska jag ha. Vad rädd jag blev. Såg ni att jag hoppar till? Jäklansch. Okej. Nej. Min kompis. Nu ska vi kolla på Piggy. Gif. Jaha, det där spelaren. Då ska jag ge på händpåsan. Piggy. Piggy verkar vara lite förvirrad. Vad ska jag göra? Okej. De som lägger ut YouTube-videos, de kanske ska vara lite bra på Piggy. Men det är inte jag som kan. Spelet Piggy. Jag vet. Ni kanske skriver bu och så nu. Att jag inte spelar Piggy. Men nu behöver vi inte spela Piggy, okej? Okay? Nu ska vi inte göra det. Nu ska vi göra. Nu ska vi spela något annat. För det gick lite på nerverna. Där. Det där ser ju väldigt roligt ut. Hur roligt är det? Ska se. Men kan det vara... Adopt me. Jaha, jag visste att du var adopt me. Jag såg det på bilden. Ska se här.
om jag kommer in. Eller om spelet vill sparka ut mig. Vill du att jag vänder om och slåss förrän jag aldrig sviker jag mitt land när vindarna viskar mitt namn. Ge mig allt jag hämmer om. Okej, spelet sparkade ut mig. Verkade som. Det ville inte vara. Förresten, jag heter så här. CH Challe. Jag heter Charlie Söder, men jag fick inte komma in för att någon hette Charlie Söder. Verkar det som. Okej. Vi ska leka, vi ska köra här. Det här tycker jag är roligt. Absolut. Ja. Ja. Man kommer dö ingen gång. Absolut. Noll gånger kommer vi dö. Och det är ju bra för att jag vill inte dö. Oj. Ja. Exakt. Noll gånger dör man. Åh, oh, jullåt också. Nej. Jag får komma härifrån. Hej, hörru, du flyger. Ah, nej. Okej, okay, jag kommer igen. Okej. Okay. Vi ska köra en hobby här. Nej, jag dog. Åh, hej. Åh, åh, hej. Åh, åh, hej. Det kommer snöbollar här. Okej. Okay. What? Ja, jag klarar det. Okej. Okay. Okej. Okay. Springa här. Springa här. Springa här. Åh! Oh! Okej. Okay. Spring upp här. Springa där. Staktiterna. Klättra upp för repet. Upp. Det går, börjar gå bra för mig. Det börjar gå bra för mig. Mitt hus. Nej, vänta. Jag kan inte komma in. Där är det en hobby här också. Vänta. Ja, här. Trycker man på den här eller? Nej, jag kommer inte upp. Eller ska man hoppa ut av den? Ja, ska jag hoppa upp där? Ja. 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 Okej, man ska samla pengar. Hej då. Så länge. Oh! Det där är omöjligt att klara. Aj då, då har jag satt ut den här.
bomber. Jag gillar inte riktigt bomber. Tack! Jag gillar inte bomber. Ah, bomb! Alltså, tittarna, ni såg att jag bara upp på en sån där. Ni såg att jag gjorde det. Men det kanske inte var så skönt. Aj då. Någon tryckte på knappen. Och jag dog. Va? Hur ska man överleva det där? Aj då. Ett tecken. Det där är inte så bra tecken. Så bra tecken. Jaha, den dog. Aha, smart, han står i mitten. Då blir han lite lasrad. Det är väldigt smart att stå i mitten. Men ibland är det inte smart, för ibland kan det komma typ en stråle upp i den där mitten. Eller en borr som borrar sig igenom allt. Nu kör vi. Jag visste att det inte var bra att sova där. Jaha, man ska in här. Det blev bara sån här då. Det är absolut inget konstigt med det. Jo, det var det. What? Nu dansar vi! Man ska måla allt. Då målar vi. Måla, måla, måla. Måla, måla, måla. Skaka rumpa, skaka, skaka rumpa. Måla, måla, måla. Skaka, skaka rumpa. Skaka, lumpa, rumpa. Måla, måla, måla. Måla, skaka rumpa. Måla, måla, måla. Måla, skaka rumpa. Måla, skaka rumpa. Måla, måla, skaka. Skaka lite rumpa. Hej då, någon hoppar. Ska komma längst upp. Hur svårt kan det vara? När man har superhopp. Va? Jag hoppade! Okej, jag hoppar! Och sen, jag hoppar! Och så sen, jag hoppar! Nej! Hoppar! Hoppa! Hur svårt kan det här vara? Ah, nej! Jag ramlar ner. Men varför får jag den här dinosaurien? Jag står stilla. Okej. Nu trycker jag på den här. Ja. Någon är fast här. Åh, nej! Nej, vad hände? Nej!
på den där. Och den där höjdes ner. Hej då! Oj. Sist jag kollade var det där inte bra. Jag tycker henne. Vänder. Vad är det som händer? Hoppas den där andra. Nej! Wow. Okej. Ja. Nej! Det är god till ett slem ju. Varför ska man ta i god till ett slem? Är det gott? Nej, det är inte gott. Varför står jag så där? Du vill ju bara äta det. Men ska inte äta det. Det är inte gott. Någon som har klarat av den här banan, det är ju typ omöjligt. Och det förstår jag mig. Nej! Nej. En sak som är säker är att på ditt fall. Klar nu. Men låt mig klättra upp då. På den här dumma socken. Där kommer röd lava, ja. Het, het lava. What? Oh no. Oh no. Jag kommer inte klara här. Eller hur? Eller klara den som är längst upp här. Oh, det gör den. Oh no. Oh no. Oh no. Sist jag kollade är inte vattenfall bra. Eller vattendrag bra om det kommer en jättelångt mot den. Men jag springer för den här lite, kan jag kolla? Nej. Jag vill hoppa ner i den här. Okej, men om jag går jättesnabbt hit, då kanske jag kan komma jättesnabbt ut. Och då kanske jag kan dö. Nej, lågen! Mitt liv! Jag är död, jag är uppe. Jag är på himmelen. Och det där var fint. Hade. Ja. Sista kollade det inte bra att få en blitz till sig om det är ett mål. Om man står på den här.
Nej, jag har inte smart. Sist jag kollade det är inte bra. Jävlar, blivit av en ben. Asså. Exakt. Woho! Nu kör vi! Nu springer vi upp här. Nu sprintar vi upp här. Gömmer bakom stenen. Gömmer bakom stenen. Gömmer bakom stenen. Gömmer inte bakom stenen. Springa. Springa, springa, springa. Och boom! Jag är uppe. Men du, är det väl... Är det bra att du inte har några ben? Eller är det meningen? Nej, det var 800. Nej, det var 400. Är det där bra? Ingen kunde överleva det där. Ingen, alltså inte ens om man står i mitten. Man kan inte överleva det där. Jag trycker. Norwood. Ha? Norwood. David. Vänta, var det bra att jag tog det där? Norwood. Va? Va? Det var inte bra. Jo, det är lite bra. Men då, vänder. Nej. Nej, tack. Nej. Nej, jag vill inte. Aha. Oj. Ja. Ja. Nu var det slut för idag, tror jag. Det var jättekul att ni kollade. Och hej då!